Då får vi hoppas på att BK Häcken tar ett guld i år nu. Ja, men det ska vi nog inte räkna med. Men kommer de på övre halvan, då ska vi vara glada. Här är en liten rolig detalj som... Här har vi faktiskt lite... Här har vi sett grodyngel på våren. Så att... Så här... Nu ska vi se. Ja, nu är det inga grodor här. Men här brukar det vara... Det är ju den här stavhoppen. Den sätter in sin stav där, va? Men det vet jag, de brukar ta sprinklen till och fylla på vatten. Ja, det stämmer. Och det är ju mycket det. Du ser de här, va? Här har du ju dränering. Så att så här blir du, när det regnar på ordentligt där, då blir du lite liksom som en liten bäck här, va? Så att det är också något bra för grodorna då, att de får ha. Och salamandrar har vi här, va? De gillar ju springa de här ränderna då när det är fyllt här.